Om några timmar vet vi vad förbundet har tänkt sig för lösning när det gäller driftsbolaget på Friends Arena. Man har kallat till presskonferens ihop med de andra ägarna. Bakgrunden är de stora förlusterna som inte minst skildrats i Ekots granskningar. Reportern Claes Aronsson har gjort ett strålande jobb och pekat på det orimliga i förbundets olika kalkyler och hur man i ett gytter av bolag inte är riktigt ärliga om vad som sker. Tyvärr är det nog alldeles för många inom fotbollsrörelsen som inte förstår eller som inte orkar sätta sig in i frågorna. Därför blir det inga kritiska frågor till förbundets ledning. Nu får vi se vad de har trollat fram. Problemet bara är ju att det finns inga gratisluncher som det heter när man läser nationalekonomi. Det vill säga att det bolag som går in och eventuellt tar över driften av arenan. Ja, de sitter i ett fantastiskt läge att förhandla med förbundet som har kniven, om inte på strupen, så nästan i strupen. Och då får man aldrig till några bra dealer. Risken blir att det blir som med Globen och Stockholms stad, där ju AEG driver Globen, men där Stockholms stad får stå för en stor del av underskotten. Och om inte ett nytt driftbolag kan få fart på Friends Arena, så är det mycket svårt att tänka mig att förbundet kommer undan de förlusterna. Annat än att man helt ger sig av från ägandet, både av driftsbolaget och själva arenan. Tyvärr är det väl så att det är omöjligt få arenor att snurra, och det är särskilt när det finns två stora arenor i Stockholmsområdet, så gör ju det att det är än mer omöjligt. Dessutom verkar ju Friends sakna en hel del genomtänkta lösningar på när det gäller allt från jumbotronen till akustiken till om man ska ha lounger eller VIP-loger och liknande. Och man har inte haft det lättare med att infrastrukturen runt omkring inte heller har fungerat. Så att Friends Arena har blivit ett rejält självmål för den svenska fotbollsrörelsen, och dyrt sådant. Tyvärr är det så att många av de som tog beslutet är inte kvar längre, och i dagsläget så handlar det bara om att försöka rädda undan så mycket som möjligt av förbundets pengar. Man ska nog vara lycklig om man kommer ut ur den affären utan skulder och med kanske en nolla i eget kapital. Återstår att se vad de har att berätta vid 10-tiden idag.